Ja, gårdagens succé här i Nyhetsmorgon var en dam som heter Louise Andersson Bodin från Grums. Vet du vad det handlar om då? Ja, det handlar om träning och det handlar om sociala medier och det handlar om hur man tränar över. Ja, och bred värmländska. Sen är det ju där när Rava ramlar ner i backen. Det ser ut som att vi har 13 blöjor på oss. Då kan den bara lära sig att jucka lite. Så då lyfter Rava sig upp igen. Då kanske till och med de på ICA säger att det kommer en snabb Rava och går om några år. För det är ju inte för sent, vet du. Det var Louise igår och på nätet där vi snart börjar närma oss 1 miljon visning för det här med träna röva och andra saker. God morgon och välkommen. God morgon. Tack så mycket. Ja. Ja. Idag är jag som kommer in och tar över lite över det här. Ja, men vi ska ju träna rava idag. Det är väl lite därför jag är här, va? Så ni ska få inta positioner på de två mattorna. De här behöver jag inte då, eller? Nej, jag tror du får lägga bort dem. Förmodligen då, va? Med klack? Eller? Ja, jag tror det är bra att ta av dem faktiskt. Okej. Vi ska ju ta hand om Rava så hon inte ramlar ner i backen. Det är väl lite det, va? Du har väl en liten fin druvskärt fortfarande, så du är inte riktigt i riskzonen, va? En druvskärt? En druvskärt, ja. Tar en druv och delar på två och trycker dit. Då har vi dig nu. Det måste ju vara ett jättebra betyg. Tack så mycket. Ja. Men det innebär att jag kan titta på här då istället, eller? Men du ska väl äta en massa kakor sen, va? Okej. Okay. Så jag tror det är bra om vi förbränner lite ändå. Innan de som missade det här igår, var började allt det här tränandet? Ja, det börjar väl med att vi ska göra lite knäböj här. Nej, men att du började med det. Att jag började med att träna och lägga ut klipp. Ja. Ja, jag vet inte. Det ska vara roligt att träna. Och då tänkte jag, då drar vi igång det också. Tack. En sak som faktiskt är viktig är ju att vi ska... knäna får inte komma framför tårna. För nu är ni ju inte så gamla än. Men ledbanan kan hoppa av. Så, nej, det vill vi inte. Nej, det vill vi inte. Så vi ska långt bak med Rava nu. Det var ju det om det står den bakom. Vi ska visa Rava för de som är bakom. Kommer ner i 90 grader. Ja, du har jeans på dig idag. Ja, visste du inte att du skulle träna idag? Eller? Förlåt. Och så sprätter ni upp. Och så spänner ni Rava ordentligt. Så det skakar i hela faderullan där bak. Och så gör vi 10 sådana reps. Kom ner till 90 grader. Kom bak lite mer med knäna så du inte... Alltså bak, förlåt. Men då har du dispens för du har långa dojor på dig idag. Husk. Spänn Rava ordentligt. Så alltså här uppe menar du? Jajamän, när ni kommer upp. Ni ska nästan jucka fram lite där, precis som jag också gjorde i videon från igår. Oh. Jag blir lite svettig, Susanne. Du då? Ja, lite grann känner jag. Jag känner ju svank. Okej, och den här, den tar eller? Den tar i Rava, ja. Det finns, en kan ju avancera lite om en vill det. Nu kommer ni bli varma här. Ja, skönt. Nu ska jag vara uppvärmd när jag gör det här då. Det är som sagt, ni är ju lite till åra. Tack. En kan göra upp för att komma ut. Övre delen av ryggen också. Sen kan hoppa upp och göra det. Ni kan pröva, men då får ni landa, som sagt. Jag vet inte hur gammal ni är. Ja, jag fyller år idag. Jag är 41 idag. Grattis. Ja, tack. Försök att landa lite djup, lite lugnare, så ja. Jag sitter här. Bra. Du gör den ju så bra. Tack så mycket. Du har ju tränat förut, du. Kan det bero på druvröven? Ja, jag tror det. Det är druvskärten är det. Det är ju det. Vi har ju även fått... Vi får ju lite gäddfläsk, som sagt. Det är ju det om vi ska ta någonting ifrån hylla. Det är ju inget roligt att dra tenen med gäddfläske. Så vi ska träna armarna lite också. Det här tar hela överkroppen egentligen. Ni kan komma ner. Ja. Så ska vi ställa oss. Har ni gjort plankan någon gång? Jajamän, vi ställer oss i plankan. Ja, vi ställer oss i plankan, ja. På armbågarna, på tå. Ja. Så ska vi klättra upp med vänster och komma upp hit. Och så klättrar vi ner först med vänster. Och upp. Louise, stå kvar lite och kör några övningar så kan folk titta lite där. Så ska jag bara tala om. Susanne, du får gärna ligga kvar. Det är din födelsedag. Vad som händer i Nyhetsmorgon vidare.